Och vad lyssnar du på? Jag lyssnar på lite R&B. Du har en old bakne. Ikväll blir det party. Jag tar med mig lite haschkaka till partyt liksom. Det gamla vanliga organet. Ja. Det blir ju bra. Kan man dela en på två? Jag vill ha en bit. Åh, du är äcklig. Ja. Du vet den här möken? Vad snackar du om? Du vet nu vad jag snackar om. Men det är helt okej för mig. Nu tycker jag du är jävligt orättvis mot mig. Varför du ska inte få någon haschkaka? Kunde du liksom ha varit hästen ju, liksom. Men jag tycker ändå du är jävligt äcklig, puttisnä. Haschbilen! Haschbilen är här! Skynda dig! Inga väg med oss! Hämta haschet! Nej fan, jag drar nu. Nej. Fuck you. Vino fast i kameran. Vem fan är du? Din mamma. Åh, vad fin. Tyst nu, mamma är här. Hejsan. Det är bra. Kom in. Välkommen, välkommen. Har jag berättat en gång om det? Har jag berättat en gång när jag var stavhoppare? Pekade staven framåt, sprang så här. Ja, du ska få höra mer när jag kommer till köket. Lägg hatten där. Spring! Okej, kaffe eller te? Ja. Oh shit, jävlar. Lampan där. Helvete jävla skit! Gandalf, vad hände? Nu går vi ut och röker. Fint! Vill du ha en brilla? Ja! Får jag ta ett blås? Nej, det kan du inte. Den du? Brush.
Uh-huh.